bara en spontan att du får riva. Jävla skit. Jag kan inte skriva. Köp fort som fan och kom in i busken. Okej, vad helvete. Vi möter upp dem här. Vi möter upp dem här alltså. Eller... Oh shit, nej. Ja, jag körde fel spec. Vill jag se bara där. Jävlar vad det är. De var taggade alla fem igen. Åh jävlar i helvete. Det är lugnt. Jag har pots, det är lugnt. Det är ingen fara det här. It's just nice not to be. Nej, vi lossade first blood ju. Aj, aj, aj. Boys, kolla på våran morgana, Borpa. Aha, Borpa sätter en jävla massa dark bindings. Ja, jag sitter borde fast. Vi ha något, alltså. Jag sitter så jävla fast alltså, vad fan är detta? Gin, vad fan gör gin? Den jävla väggen. Om Morgana sätter en dark binding, då är vi där. Nej, jag missade den. Nice. Jag såg den. Sitter fast alltså. Jag kan ju flashfeara honom om ni vill alltså, så ska jag göra det eller? Kör, jag är redo alltså. Fan, jag tror vi har dem, Fy fasen. Nu behöver vi 60 fighter igen. Ja, jag behöver gå B, jag hade så jävla lite hårt. Vi scalar ju bättre 10 till 10. Nej, jag tror vi måste sitta Fille på gin. Om kokainkung Fille på gin blir för fedd, då kommer vi inte kunna vinna längre. Vi måste ligga honom. Ja, det är att han har ju ingen, alltså vi är för många på samma plats. Han kan ju inte göra så mycket teamfight och så. Han kan ju bara skjuta på en, så får han ju stå och ladda om. Ja, men han drar ju som in i helvete. Det är jävla kul. Kan du finna bear? Ja, han är död. Nej. Den flash där. Den la han jävligt tidigt. Ja, det var en early flash. Det var det. Nu gör jag något sånt. Jag med. Jag kommer dra in nu med, vad heter det? Jag kör nu med herregud. Ta dem, ställa. Men... Knulla! Mm. Vad säger du då? Vad säger du då, gästspel? Vad säger du då? Ah. Jag var inte med på att du skulle köra. Du bara, jag ska, jag tog du in. Jag var fast. Ja, jag var inte med heller alltså. Men det gick. Jag fick in en stor sköld på dig. Till slut. Aj. Aj. Shit, kan vi? Nej. Tack så bra. Jag hoppar dig, hej då. Åh, du överlever? Nej. Jag fear. Det här kommer bli tufft. Det kommer det. Vi behöver lite busigt här alltså. Okay.
Ta honom, ta honom! Jävlar. Jävlar. Ja, de är väldigt in your face, alltså Seth och sen Jorik. Ja, det är det. Men... det är ju gin, det är ju kokainkun. Det är ju Fille som kör gin som ska sänkas. Nu är det. Snyggt Barpa, snyggt Barpa. Vad fan så låt? Min grabb. Ja, nu hör man hörde ingen kontext alls. Man hörde bara för det är något redan som kvider här. Kör! Krossa dem! Här, bakom er! Ja, det vill ha, då fan, okej. Okay. Japp! Jag är ju main tanker, det är jag som engagerar och får ihop det. Och sen så kvinnar jag upp det, fan jag blir krossad. Ska vi döda tornet? Kör ingen som sker, det är bara snurrar jag. Men fan, det här går så sen. Spring, jag stålar dem nu. Jag stålar dem, spring. Fan, det kommer vara jämnt, det är jävla skit. Åh, går in! Det hade vi haft en jävla... Han var fucked där ju. Han var fucked där. Han vill locka in nu, Jag drar ult, jag har de ställen som är tomt alltså. Nej, kör! Jag sitter kvar. Jag tackar mycket den där. Kör! Ja, jag tror vi har det va? Nej, det blir ganska en av dem. Det är en bil. Mitt alltså. Ingen fara alltså. Fan vad de är... Ja men fan vad de är safe ju. Alltså de som har damage, de sitter längst bak i basen, alltså de... vill inte. Det är en jävla fogfight det här alltså. Ja, det var det. Han kör ju dock full av det, så han borde vara ganska lätt att dö det. Ja. Åh, det är en fast bomb eller?
Jimmy alltså, on fucking fleek. Jag vill inte gå i närheten av den här jävla. Nice. Jag måste få hila lite här bara. Fan av mig. Nu är vi andra. Ja, det är man. Pusha, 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 pusha. Jävla olja alltså. Ey, vi är 5-2, vi är 5-2. Pusha, pusha. Ja, vänta då, vänta då. Snälla, snälla. Men vad fan såg jag sig stunder i fan nu? Helvete lite. Åh, där är jag. Fortsätt, fortsätt, fortsätt! Om ni kan, om ni kan! Han flyger ifrån i basen då. Ja. Shit. Uff. Ja? Jag kommer, jag kommer, jag kommer. Chilla, chilla, jag kommer, jag kommer. Gå bakåt. Fan alltså, den dör. Ta lugnt, ta lugnt, ta lugnt, ta lugnt. Det är inte dags, det är inte dags nu. Nu är det wave clear, wave clear. Chilla, chilla. Alltså jag kan finna så jävla dyng ut här nu så det fixar inte. Oh nej! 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 Oh ställa mig här och bara dra ulti nu. Ja! Nej, och backa direkt! Ja, de vågar inte, de vågar inte, de vågar inte något. Det står vi, gör, vi vill ju gärna att de engagerar in oss, men vi gör det. Jag ska baita bara göra en mode. Så ser det ut som att jag faktiskt... Ta nu då. Jag cancelade min autoattack, det var roligt. Fan, han också, alltså, jag fick ner allihopa så jävla lågt där alltså. Jag ska ha två kills där egentligen, men jag cancelade två autoattacker. Jag dödade två. Ja, men alltså du är deras ingång till mig också. Jag blev one-shotad, jag har inte gjort någonting. Nej, det var synd det här alltså. Nej, okej, jag baitar dem, det lugnt. Jag tar den för teamet, så jag behöver ändå gå B. Döda den där jävla bara, döda den där. Topp. Jag är halv.
tror fan jag gör så här alltså. De kommer inte, jag tror inte de kommer tro att jag kommer dra ulti nu. Frågan är om vi väntar på sådana här. De kommer vara full sidan. De kommer vara full. Men jag har ju ult om det räcker. Oj, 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 oj. Vad gör han? Så, akta gärna. Jag ultar det. Nej, jag så fan sorg, asså, så jävla fint. Jag kan inte röra mig där. Åh, herregud, jag röra mig. Jag hann ju nästan lite i alla fall, innan ni engage. Jag blev kåtare typ. Vem är det som glömde sitt damage? Det var Adra. Varför jag inte köpt Brandon? Jag behöver flasha här, jag vill inte slösa mig på det. Det är lugnt, jag fast pushar ni så mycket jag kan. Jag tar in den här, jag tar bara miljoner så här med. Jag vill. Får jag bara stå och slå det som händer? Det är tankad, va? Det är inte tankad. Ja, du låter mig tanka det, alltså. Shit. Ja. Vi gick på honom, för jag trodde du skulle tanka också. Nu tankar jag tror det dock. Åh nej, det här är inte bra grabbar. Det är ju inte det. Jag tror vi dimmar nu. Nej, för jobbigt då. Ja, det är bra, det är lugnt, lugnt, lugnt. Vi har det, vi kan springa. Ja, det är lugnt. Jag kör slöa CP-filtrytet, ser jag. Ja, det är bra. Bara springa. Mm. Jag kommer gå för det. Ja, inte du, inte du. Jävla in. Är det slakt eller? Jag är så jävla tank. Jag är så jävla tank. Jag vill ha. Han är stankerad. Nej, du ser inte av. Va? Nej. Vill du döda dem? Ja. Jag vill inte. Åt han när han sin jävla... Lugnt, jag slår honom i min kul när han inte har någon. Jag måste ha någon... Står någon runt hörnet eller? Gap på sig. Ja, Jenko är uppe nu. Stick, Jenko är uppe nu alltså. Kom, han vet. Full på, fram. Vänta, nej.
träffa mig. Han vågar inte. Han vågar. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag råkar bli träffad av Q'en, så jag släppte musen. Fel till. Vänta in. Bara in under tronen, in under båda tronen. Låt dem få in, det är bara. Ja, släpp dem. Vi väntar 25 skin. Jag kan dra ulti bara för att skrämma bort dem alltså. Han skickade det. Ja men alltså gå inte på dem, bara... Jag är engaged alltså, jag vet inte. Vad fan alltså? Jävlar. Snälla, jag kan inte gå någonstans, jag är instängd. Jag är instängd bara. Ja. Alltså, ja, det var en liten som var så jävla kort där uppe alltså, så det var låg i hårdhet.